Se på mig när jag skaffar appen som tar drömmar och makes them happen. Så många möjligheter. Okej, då behöver jag skapa min profil. Och först ut en profilbild. Okej, vilken pose, handen på min höft. Ser så snyggt som min längd och min vikt behövs. Det är nej, vem bryr sig om centimeter? För här är det heteronormen inget besvär. Och det är lika med en trygg atmosfär. Ja, det innebär att man får vara som man är. Fatta förståelsen vi har för varann. Det är knappt man kan våga tro den är sann. Överallt finns normer som gör det svårt att bli accepterad mer för den man är. Men inte här.